Nästa. Summan av ett tal och talets fjärde del är 8. Okej. Så summan av ett tal och talets fjärde del är lika med 8. Ni är inte där än, så jag fattar inte varför ni har såna här. Men jag ska lösa den också. Okej, när ni ser såna här med nämnaren, så ni måste leta efter gemensamma nämnaren. Om ni har hittat den, så multiplicerar ni alla termer med den gemensamma nämnaren. Så just nu är det bara 4, så det är vår gemensamma nämnare. Så jag måste multiplicera alla med 4. Så har jag 4x, och därmed 4x genom 4 är lika med 4 multiplicerat med 8. Okej, om jag förenklar den så 4x är därmed, den här blir 1, så har jag bara x kvar, är lika med 32. Så 5x är lika med 32. Och då dividerar jag båda led med 5. Så har jag x redan, den här är svaret redan. Men om ni vill räkna ut den så har vi 6,4.